Hej allihopa! Välkomna till Makroekonomerna. Jag tänkte börja med lite granna data som har kommit ut. Lite oroväckande data skulle jag säga. För dels när vi tittar på inköpschefsindexar som har kommit ut den senaste tiden så indikerar de väldigt svaga utfall i Japan, Kina och Ryssland. Och i synnerhet Japan och Kina kan man ju fundera vad det här beror på. Det är viktiga ekonomier, det är Asiens två största ekonomier. Det kan vara covid-utbrotten, det kan vara leveransproblem i industrin som vi har sett redan tidigare. Men problemet är bara att det här syns även då i tjänste-PMI. Det där tycker jag, det ska man ta på allvar, för det kan vara en indikation på vad som kommer i resten av världen. Och de här siffrorna är alltså nere under 50-strecket, vilket betyder att man har kontraktion i ekonomin. Så det är inte alls bra. Det är den ena negativa saken. Den andra är att vi fick precis in väldigt svaga sysselsättningssiffror från USA. De missade ekonomernas bedömning med en 500 000 på nedsidan. Så att det här kan vara så att det ställer om hela tankebilden om utsikterna som ligger framöver här. Vi får se så småningom hur Fed reagerar på de här siffrorna. Marknaden har precis hunnit börja tugga på det här, så att vi vet inte riktigt hur bilden ser ut här framöver. Men det är svårt att se det här som någonting positivt. Det som kan hända är möjligen att Fed skjuter lite grann på sina åtstramningsplaner. Sen om vi blickar framåt nästa vecka, vi har i centralbanksvärlden så har vi ett möte med ECB och det tror vi till stor del kommer att handla om hur man kalibrerar, får man kalla det nu för tiden, då det här köpprogrammet som heter PEP, alltså det pandemiska köpprogrammet av obligationer. Man vill inte prata om egentligen att man skalar ner det här, utan man pratar om det i termer av hur det ska kalibreras istället. Men det är antagligen lite grann av en nedskalning där av de här köpen. Det blir viktigt att se hur Lagarde, ECB-chefen, lägger ut texten om det här. Sist men inte minst, vi får en del svenska data också, och det handlar om konsumtionsindikator, det handlar om BNP-indikator, det handlar om produktionssiffror. Allt det här gäller juli, så det är en första skott liksom på hur tillväxten ser ut under det tredje kvartalet. Viktiga siffror. Det är lite blandat, så att jag har ingen stark uppfattning om hur det här faller ut, utan vi får ta det steget senare så att säga. En bedömning om vad det där betyder för tredje kvartalet helt enkelt. Men det är värt att hålla ögonen på. Tack ska ni ha.